ska vi bryskt byta ämne faktiskt. Det är nämligen så att vi ställer oss frågan om man kan dö av ett brustet hjärta. Svaret är faktiskt ja. Medicinskt heter det broken heart syndrome, orsakas av emotionell stress och drabbar runt 60 svenskar i månaden. Nu tror expertisen att många av dem faktiskt fått fel diagnos, till exempel hjärtinfarkt. Det här ska vi tala mer om nu tillsammans med Elmir Omerovic som är professor inom kardiologi och med oss på länk. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon. God morgon, god morgon. Alltså brustet hjärta, det låter ju poetiskt och sådär, men det här drabbas alltså människor av på riktigt? Jo, det stämmer. Det första patienten som fick den diagnosen i Sverige var 2005. Det var i Göteborg, här i Göteborg. Och då initialt trodde vi, som i många andra fall tidigare, att det var egentligen ett hjärtinfarkt. Och skälet till det är att initialt den här diagnosen ser ut egentligen som akut hjärtinfarkt. Det är sannolikt skälet till att vi har förväxlat det under alla dessa år med hjärtinfarkt. Men det är så att hjärtat kan bokstavligen spricka i förloppet av det här utvecklingen av hjärtdysfunktionen. Alltså det yttrar sig på så sätt att två tredjedelar av hela hjärtat slutar helt enkelt att pumpa. Det blir helt paralys. Och där i det förloppet har i litteraturen visat sig att uppåt 15 fall har bokstavligen spruckit på grund av att de här negativa, alltså de här stresshormonerna som orsakar detta sannolikt kan genom att leda till celldöd i hjärtat skapa en spricka som spricker och det kan leda till död. Så hjärtat spricker alltså av sorg. Det låter ju nästan otroligt, men förstår vad du menar, Elmir. Men vilka är det som oftast då drabbas av detta? I det typiska fallet så läker det hos de mesta. Alltså en väldigt typisk del av den diagnosen att hjärtat läker spontant. Det räcker bara några dagar så återhämtar de flesta patienterna sin hjärtfunktion. Men hos vissa så kan tillståndet förvärras till en svår hjärtsvikt och så kan man dö av detta. I samma omsträckning som till exempel vid akut hjärtinfarkt. Men hjärtat kan i enstaka fall spricka. De som drabbas av detta är framförallt kvinnor. Alltså 90% av alla patienter som jag har hittills haft är kvinnor. Och av kvinnor så är 80% i 60 års ålder eller äldre. Det kan drabba av män och även barn. Vår yngsta patient hade 18 år och äldsta hade 91 år. Ja, det är ett rejält spann där. Men Elmir, berätta mer, vad är det ni ska titta närmare på nu då, i den här studien? Just nu så, i och med att det är relativt nytt, alltså 2005 är inte så länge sedan, och de här patienterna har sannolikt funnits under hela tiden och vi har förväxlat dem. Och jag tycker att många av de här patienterna potentiellt har skadats av oss inom vården, även om vi på bästa sättet ville hjälpa med våra sätt att behandla. För att vi extrapolerar, alltså vi gör så som vi brukar behandla patienter med hjärtsvikt eller hjärtinfarkt. Och då med potenta läkemedel kan orsaka skada. Och syftet med det här studien nu är att skapa ett vetenskapligt underlag för hur de här patienterna bör behandlas världen över. Det är en stor studie. Vi räknar med att inkludera 1000 patienter och vi vill testa två behandlingar. Det ena är huruvida behandling med adenosin och adenosinhöjande läkemedel. Adenosin är ett kroppseget ämne som skyddar hjärtat och våra vävnader. Det har visat sig i tidigare sammanhang kunna användas för att minska skada vid hjärtinfarkt. Kan det påskynda återhämtningen av det här paralysen som uppstår i hjärtat? Och frågeställningen nummer två är huruvida blodförtunnande behandling kan minska uppkomst av proppar som uppstår i 15% hos de här patienterna och kan orsaka stroke och lungemboli och så. Så skälet, alltså, vi behöver vetenskapligt underlag för hur de här patienterna ska behandlas. För just nu så är det olika sätt som olika kliniker i Sverige såväl som världen över
approacha de här patienterna och behandla dem olika. Mm. Det finns inget konsensus. Det blir intressant och patienterna, att följa. Och patienterna kan fara illa. Ja. Mm. Det blir intressant att följa var den här studien kommer att landa i. Tack så mycket, Elmir Omerovic, för att du pratar mer om Broken Heart Syndrome.